Och uppgift nummer 16, bestäm derivatan till f av x är lika med a genom x med hjälp av derivatans definition. Jag har klistrat in här nu då derivatans definition. Jag kommer att använda den här delen. Så om jag har f' av x är lika med limes av f av x är därmed h. Så det här med f av x genom h när h närmar sig 0. Det var den. Så jag behöver ju f av x plus h. Det är det a genom x plus h. Så om vi kan använda den nu, då har vi så har vi limes av a genom x plus h subtraherar med a genom x. Och så f av x är det genom h när h närmar sig 0. Men jag förlänger den här med x med x. Och den här förlänger jag med x plus h. X plus h. Så får jag samma nämnaren. Då har jag ax genom x. Och det visar mig x plus h. Subtraherar med a multiplicerar med x och därmed h genom x multiplicerar med x plus h genom h när limes är det, förlåt, när h närmar sig 0. Om jag ska förenkla den då, så har jag x multiplicerar x plus h. Då så, och då har jag ax, subtraherar med ax, subtraherar med ah. Jag multiplicerade in a. Det är den som jag gör det. Och den här blir 0. Limes fortfarande, genom h fortfarande där. H närmar sig 0. Då har vi limes minus ah genom x multiplicerar med x plus h genom h närmar sig 0. Så f' x nu är lika med limes. Om jag använder division av brocktal istället nu, så vet jag att vi skulle kunna göra så här så att ni ser det. Negativ ah genom x är därmed, jag multiplicerar med x är därmed h, multiplicerar med h har ju täljaren 1, så jag ska använda den. 1 dividerar med h. Alltså division av ett brocktal. Så jag vet att den här blir 1 när h närmar sig 0. Så har jag limes av negativ a genom x. Multiplicerar med x plus h när h närmar sig 0. Så om vi säger h är lika med 0, så har vi negativ a genom x upphöjt till 2. Alltså den. Bara. Den här är 0 nu. Så har vi bara x upphöjt till 2. Negativ. Ska vi se om det är sant, så har vi f av x är lika med a multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 egentligen där. Så f' x är lika med negativ 1 multiplicerar med a multiplicerar med x upphöjt till negativ 1 minus 1. Då har vi negativ a multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Som är negativ a genom
x oprit 2. Då har vi gjort rätt där.